För åker ni ända dit bort, behöver ni verkligen hela banan för att starta? Jag är slut för att göra på en tjur. Jag ska inte köra ut framför er den här gången. Ja, det vi måste göra är att vi flyger från varandra, så flyger vi mot varandra och så börjar vi med. Så du vill ha en tre manna free for all här alltså? Nej, först du mot du och jag. Nej, jag är på IKs sida. Nej, vad fan, jag brukar ta med kyl. Om du skulle gjort det så skulle jag lämnat bränsletankarna hemma. Ja, jag glömt att ha. Tack för det. Du har parkerat dig bakom fel FM om du vill skjuta ner mig i Airfix. Jag står inte bakom någon FM. Jag tänkte jag skulle gossa in här bredvid er, grabbar. Uppfattat. Okej, okay, nedräkning. Roms på. Nej, fan, jag måste ta bort mina tankar. Vem pausade? Nej, det var jag. Den skulle jag trycka på. Okej, okay, men då väntar vi tills Aiko har tagit bort sina tankar då. Ja, tack. Så gör vi det hela lite rättvis. Då ska vi igenom allt upp också. Lösen på... Den där skriks upp. Alltså, det ser ändå rätt nice ut med en Viggen flankad av två F5-or. Det ser faktiskt helt okej ut. Se till när tankarna är borta. Vad är det för skin jag har? Det är bara grått, eller? Det heter US Standard, men jag kör egentligen med ett österrikiskt skin. Det är bara det att eftersom DCS är så jävla konstigt programmerat så kan folk inte se när andra flyger skins fyllda med hakkors och penisbilder. Ja, det är ju en... Det är vi vet att det är exakt vad som skulle hända om DCS tillät custom skins i multiplayer. Japp. Nej, men som sagt, jag kör faktiskt skinnet från den österrikiska skvadronen i Linz. De fick ju gamla schweiziska F5-or som stopgap mellan Draken och Eurofighters. Men nu har de bestämt sig för att Eurofighter kanske inte var världens bästa idé. Så de flyger fortfarande sina F5-or. Och bara liksom, varför köpte vi inte Gripen istället? Shooter redo. Är Airfix redo? Airfix redo. Bromsar. Full gas. 3, 2, 1. Men vi måste ju bestämma någonstans, typ över vattnet där vi... Där det kör sig. Shooter roterar. Ja, vi är ju tända att trimmen är inverterad alltså. Jag har fattat. Jag kanske tog övning sidewinders nu fastän de är blåa. Det är lugnt. Du pratar med en airsoftare, jag tar träff. Jag kommer. Är du säker på att du... Okej, okay. Ni två mot mig. Ni får börja när ni vill. Nej, men jag är inte säker på att det är det. De hette M. Jo, det var det, va? Jag tyckte det var så att de var blå. Jag tänkte på det då, eftersom jag vet. Men flygdöd ser man ju väldigt mycket bilder. Blåa sidewinders. Fick backa över airport. Vi kan mercha, jag mot shooter först då. Ser du mig? Merged.
kanske inte det, fan. Var det där? Ja, det var Airfix. Jag bara liksom, vad fan säger inte att något AI-plan blandas i det här nu? Nice. Splash Heiko. Schnitzel 1. Splash Heiko. Airfix, vill du möta vinnaren? Ja, jag antar att det är för automatik här. Absolut. Jag börjar defensiv. Eller vill du köra en merge? Erik? Ja, vi ger det på mig bara. Okej. Okay. Jag har ingen aning om vad det är, så det kan bli en kort strid. Vi svänger mot varandra just nu, jag ligger högt. Så vi kommer köra en merge, varken vare sig vi vill eller inte. Jag ligger din klockan 9 nu. Alltså jag försöker ge Erik en ärlig chans här så att han vet vad jag är åtminstone. Han har 6 missiler. Försöker du säga att jag bara ska skjuta på dem? För vi kan göra lösa det hela på det viset också. Splash! Nice. Ah, jag såg inte dig överhuvudtaget. Nej, jag tappade tallet på dem också. Lose sight to lose the fight. Ja, det är ju så. Jag kör inte med F5-man sådär hela tiden. Jag kör med F5-man och F5-man. Så jag har ett litet orättvist övertag där, men ni kör ju både med Track IR och det är ju inte jag som. Det gör ju inte att man hittar folk bättre i och för sig. För Track IR måste vara mycket bättre, eller vad? Jag kommer in för landning i alla fall. Jag har förbrukat rätt stora delar av min bränsle i kamp mot er, så... Okej, får vi se en snygg landning här då som final? Okej, vi gör vårt bästa. En lätt kärra måste ju vara gå att landa. Alltså problemet är ju att den, jag tycker att den är fjäderlätt. Ja, men har man inga bromsar spelar det ingen roll. Det gör det om bromsarna inte tar, därför att planet är så aerodynamiskt stabil så att det lyfter bara av minsta provokation. Nej, F5-man lyfter inte på grund av minsta provokation, men jag ångrar inte det här köpet ett dugg. Det är liksom... När det kommer till flygplan så känns det lite som att komma hem. Alltså, jag kan inte säga hur mycket jag tycker om F5-man. Och inte, alltså, jag tyckte om det som flygplan också, men just nu tycker jag väldigt bra om det som modul också. För jag tycker att modulen återskapar alla de egenskaper som jag förknippar med F5. Schnitzel 0-1 på final. Skit i det.
Vill du komma upp och ta din hämnd? Ja, för jag tror de här Cap 5, att man, Cap 9M, att man kan kanske inte kan skjuta dem. Och sånt är ju fel. Vi tar det senare i veckan när vi kör nästa uppdrag. Som jag förhoppningsvis slipar på under morgondagen. Låter gott. Jag tror redan nu att det finns väldigt mycket att göra på den, på det uppdraget. Jag har nämligen testat och gjort så att... Det där var bara elakt. Vill du bara veta om det var så mycket fel? Det var inte ens så mycket fel. Man verkar inte kunna skjuta de där Cap 9-en. Nej. Ja, Iko, du skyllde mig en landning. Så att, ja, det är inga problem. Nej, jag gjorde alltså en grej som var lite mäktig.